Ella. Hej. Vad är det? Vad gjorde du igår? Va? Ja, när du inte kunde ses, vad gjorde du då? Jag var min kompis. Kompis? Ja. Hela han utstår ju för fan knulla med mig. Lägg av. Vi är kompisar. Ja, knullkompisar eller? Snälla sluta. Du är min tjej nu och jag vill inte att du hänger med honom. Eller några andra killar. Jag hänger väl med vem jag vill. Vad sa du? Jag hänger väl med vem jag vill.